Men tjena tjena på er allihopa. Här kommer ett litet avsnitt. 699an. Genom ratten i min gamla fina BMW. Då får ni se lite hus genom sidorutan så här. Nu är vi Malmömässan vid Malmö Arena. Varit och lämnat lilla söta Anna på jobbet på Trygg-Hansa. Där är Emporia där ja. Och så har vi då Malmös nya badhus. Vad det nu heter för något. Simhallen någonting. Aquakul var ju det betydligt roligare. Aguakul. Men de sa Aquakul. Borta vid Regimentsgatan i Malmö helt enkelt. Nu ska vi se här. Ska jag köra rakt eller svänga? Vad tycker ni? Det blir rakt här. Kommer köra igenom Kroksbäck tror jag. Här är det byggarbetare, byggnadsarbetare, gatuarbetare, snickare, målare, elektriker. Alltså de bara bygger och bygger och bygger. Det är en helt ny stadsdel här. Hyllie bara exploderar åt alla håll och kanter. Mellersta tennisgränd. Ja, det är väl för att det är en tennisbana här någonstans. Här kommer en helt jävla gäng med babbar. Alltså tjejer som går i skolan då. Väldigt söta många, mörkhåriga allihopa. Från Mellanösternland såg det ut allihopa. Hylliebadet heter det till och med. Tre hade hycklen. Fyra, fem hade inte hycklen. Och då är min fråga. Varför måste vissa inte ha det då? Är det då Mellanösternfolk som är sekulariserade i de familjerna? Eller är de helt enkelt inte från Mellanöstern? Kan vara från Italien eller var som helst. Eller är det så att vissa har frigjort sig från slaveriet? Oket under att man då ska lägga sig på platt. På knä med arslet i veder för jalla jalla. Som jag kallar han. Ni vet vad jag menar. Eller ja, skiter de i det helt enkelt. Det är märkligt det där. Och jag tänker också på en annan grej. De här söta tjejerna, även om någon är ful kanske. Oj då, här var det 30 plötsligt. Så kom jag i 70. Tycker inte de här med skynkena över huvudet. Så här solig, fin, vårdag. Inte idag då, men någon annan dag. Tycker de inte att det är märkligt när de sitter bredvid svenska kompisar. Tjejer då. Utländska tjejer. Eller svenska som ser utländska ut. Eller vad ni vill kalla det. Som inte behöver ha den här disktrasan på huvudet. Plopphuvudet då. Tycker de inte det är märkligt? Varför måste vi ha det? Vill vi ha det? Vissa tjejer säger att de vill ha det. Ja, vi vill ha det. Vi ärar jalla. Där stod en till med ett jättestort plopphuvud. Såg inte ut att vara mer än 20-22 år. Jag säger sanningen rakt ut. Det ser för jävligt ut. Och det är det som sabbar stadsbilden. Varför har snygga tjejer eller fula tjejer eller alla tjejer? Varför har de hår på huvudet för? Va? Om Gud hade skapat människan, om de verkar ju tro på Gud, de tror på jalla. Då hade han väl skapat dem utan hår och de inte fick visa det. Är det bara mannen som får se det? Jaha, men vi får se det med bikini. Med ankle chains runt fötterna, vill jag på säga. Och små mini-BHs fast de har stora tuttar på stranden. Bikinis då, va? Ja, det går bra, men inte håret. Ni hör ju själv, det är katastrof allting. Ska vi se här vad som händer. Det är en liten rondell. Ni ser inte mig nu va? Nej. Har ni blinkersen då? Plup, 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 plup. Ja, nej, det var inte det jag skulle snacka om egentligen. Det här blev ju ett plopphuvud till där ja. Körde vi igenom Kroksbäck precis. Kommer bort till Borgmästargården här. På väg hem. Vad jag skulle säga här i ratten idag. Är att imorgon är det live. Avsnitt 700 med TV Team Sweden. Jag har sagt det nu många gånger. Jag avrundar lite lätt. Jag har till och med ett avsnitt som ligger och vilar som är 675. Men det blir så. Det är 700 avsnittet på torsdag i alla fall. 19.00. Och jag har talat om för mina gäster att vi ska prata om YouTube. Vi ska prata om våra kanaler. När startade vi dem ungefär ifall man inte minns? Vad var avsikten när vi startade dem första gången? Vad har det lett till? Varför lägger vi inte bara ner liksom? Vad är målet med våra kanaler? Och som jag sa, vilka är på Swebtube också och Rumble och kanske andra plattformar som Locals och Truth Social och X och sådär. Varför är vi det? Och vilka är det? Och vad gör man där? TikTok vet jag. Någon som sänder live får de berätta själv om. Så jag har bjudit in folk. Jag vet inte vem som kan den här tiden. Men jag har bjudit in i alla fall Öysten, Håkan Bergmark, Thomas Jutanäve, Dalbin, Matti Kainen, mig själv och Arje Utlandssvenskan. De som har bekräftat det är Utlandssvenskan, Öysten, Matti Kainen. Så, och jag såklart. Så det blir minst vi fyra. Sen är det så att vi har andra åtaganden och kanske kommer in
en viss tid. Jag har sagt det att ni är välkomna att titta in en kvart eller halvtimme. Någonstans där mellan 7:30 om ni inte kan hela slotten så att säga. Det är väl okej. Får vi se vem som väljer det. Jag tycker att det kan vara intressant. Det blir ett litet jubileum för mig med 700. Men oavsett det så hade jag ändå velat göra det här avsnittet. För jag har tänkt på det ganska länge. Berätta för er varför vi har våra kanaler. Fråga er varför följer ni oss för? Vilka kanaler har ni som favoriter? Vilka har ni slutat titta på? Eller sådär. Alla kan säga vad de tycker om olika kanaler. Har ni förslag till hur vi ska förbättra våra kanaler? Har ni tankar och idéer om andra ämnen? Jag tycker det är personligen tråkigt att prata bara om Ukraina, Ryssland, Trump och politik. Jag pratar gärna om musik och andra ämnen. Och gör det ganska ofta också. Jag tycker det är kul att vara ute och filma lite överallt. Där man är. Som nu sitter i bilen. Här får ni glo upp mig genom ratten. Jag hoppas att ni inte gör det. Jag hoppas att ni bara lyssnar, ni som är kvar. Men vill ni titta för att se på den gråa himlen så får ni ju såklart göra det. Men jag tänkte spara lite tid, förstår ni, här nu. På vägen hem från Hyllie. Jag är nära Kronprinsen nu. De bygger om vägar överallt här alltså. Det är helt otroligt. Det är så mycket pengar som rullar nu. Nya cykelbanor. Det är 6-7 stora områden i Malmö som de bygger om. Men jag har förstått också att det krävs det för att det behövs nya vattenledningar, rör. Det har varit gammalt skit på många ställen så att de måste byta det. Det var någon som skrev att Malmö har så mycket i skuld. Ja, men hela Sverige är en stor skuld. Så att ekonomin går ju runt i ett land. Det gör ju det, va. Här kommer en svart kvinna i någon jacka. Och under jackan då, hon har huvan på. Har hon ett brunt plopphuvud. Samma bruna som klänningen. Så det där är ingen klänning. Det är en sopsäck helt enkelt, va. Det är bedrövligt. Jag vet inte varför, om jag är xenofob, höll jag på att säga. Och islamofob. Men jag mår fysiskt och psykiskt illa när jag ser det. Det tillför ingenting i mitt land. Tvärtom visar det att Sverige islamiseras. Och jag vill inte det. Det är den största grejen jag har mot vår regering. Det är islamiseringen. De ser inte hur fort det går. De inser inte vad det betyder. Imam Reinfeldt och Mulla Löfven visste nog inte vad de gjorde faktiskt. Och om de visste vad de gjorde, då är de skyldiga till landsförräderi. Det är inget snack om saken. Men när man lyssnar på Maganagan så har de samma filosofi. När man hör AOC och de här progressiva liberalerna, vänstergökarna i USA, så tror man ju på fullt allvar att de är antingen dumma i huvudet eller att de vill förstöra sitt land avsiktligt. Det är helt otroligt. De säger så här: det här är inte alls kriminella, det är inte alls det och det är inte alls det och det är inte alls det. Nej, men låt då kvinnorna och barnen stanna. Då är det 10%, kanske 20 av de som olagligt har tagits över gränsen sen Biden blev president. Det är 3 år, 15-20 miljoner spekulerar de i. Då kan vi skicka hem 13-14 miljoner, vilket Trump kommer att göra också. Han kommer göra den största deporteringen någonsin i amerikansk historia. Och han har ju varnat dem nu, de vet ju om det, va. Och man kan tänka sig så här, ett stort land som USA, hur fan ska han hitta dem? Det är jätteenkelt. Man använder ICE patrols, man använder poliser, man tar ett geografiskt område, man tömmer stad efter stad, arbetsplatser, restauranger, man kollar gängen och allting. Och så plopp, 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 alla som inte har papper. Round them up, som man säger. Bara round them up, checka papper, ut, you're back, baby, back. Och sen stänger man gränsen fullständigt och så är det slut med det problemet. Sen är det då transgendergidret och Pride, det här med alla Pride-festivaler, transgenderskyltar, hemtoaletter och det här. Jag vet att jag har sagt det mycket, det är därför jag vill ha det avsnittet på min live imorgon med helt andra grejer. För att det är tråkigt att prata om det här, men det här är ju ett bestående problem. Problemet jag pratar om nu, problemen, islamiseringen, transgender, Pride, det förstör våra barn, det förstör våra ungdomar. De blir korkskallar. Jag hörde i USA att de som går på college och sen universitet, de kommer ut dummare när de börjar där. Därför att läroplanen är sådan att de ska pushas det här. Och nej, ni ska inte äta kött längre, det är farligt. Fisikorna som förstör det miljön. Klimatförändringarna, tänk på att det blir varmt i sommar. Ska man äta skalbaggar, det är mycket protein. Ät skalbaggar och köp nu produkter, konstgjort kött som Bill Gates gör reklam för. Bill Gates fick frågan: du flyger dina privata jets över hela världen. Ja, det gör jag. Men jag har sånt här nyttigt biobränsle som inte påverkar miljön och klimatet, sa han då. Ja, det är helt otroligt. Helt otroligt allting. Och sen var det också att jag har fått spärra 2 idioter. Tycker det är märkligt. Bara för att jag pratar med Rone då om politik, NATO, Trump och det.
så måste ni förstå att om han hade sagt ja Tim, ja Tim, ja Tim, och jag hade sagt ja Ronny, ja Ronny, ja, hur kul hade det avsnittet blivit då? Här ser ni ju en inställning som han har, som 80-90% av svenskarna har när det gäller NATO. Jag frågar folk för att göra min egen check i Stockholm, i Malmö och genom familj och släkt och vänner och överallt. Tycker du att det är bra att vi har gått med i NATO? Ja eller nej? Ja, absolut. Varför då? Vi måste skydda oss för ryssen. Jag kan ta massor med fler exempel, men jag tar bara de två. Det är vad folk svarar. Ytterst få säger som vi. Om det beror på att de lär sig saker av olika YouTube-kanaler genom att följa amerikanska Rumble-kanaler och Swebtube och så, Lars Bern och andra som säger annorlunda. Ja, men då ser ni själv vilken procent det är mot de som bara följer Löpet, Rapport, Aktuellt och TV4-nyheterna. Där har ni svaret. Så att så är det med den saken. Då förstår jag inte er få, tack och lov, som skriver dumheter om Ronny och hur korkad han är som tycker så och så och så. Men vem är det som säger att ni har rätt? Det vet vi inte förrän sen. Det kanske blir precis som Danmark och Norge. Att vi om 5 år, om 10 år, om 15 år inte märkt ett skit av att vi är med i NATO. Vi vet ju inte det ännu, så att säga. När man kollar på Redacted och flera andra kanaler så börjar jag faktiskt tycka att de är lite warmongers, de kanalerna också. De letar bara problemen, de letar bara, och snart är det tredje världskriget. De letar bara liksom att nu kommer ryssarna använda kärnvapen snart. Och nu kommer USA att gå in och skjuta mot Odessa, säger de nu, som Ryssland ska ta. En urrysk stad. Och ja, de försöker hitta problem att snart därför kommer det kärnvapen. De visade en karta tidigare igår, såg jag den. Alla 30-40 städer som då kommer att bombas med kärnvapen i USA. USA har 5400 drygt kärnvapen som de kan skicka mot oss, eller Ryssland rättare sagt. Och Ryssland har 5000, nästan 600, 5 och 6, och de har ett par hundra mer då, ryssarna. De kan ta dem på Malmö, Stockholm, Göteborg, Helsingfors. Då har de 200 till Europa och resten på USA då, till exempel. Kommer inte att hända. Så att lite tråkigt är att det bara ska pushas, pushas och pushas liksom. Det är lite grann så. Sen är det så också att jag anser inte att saker och ting är bra i Ryssland. Att Putin är en jättefin människa och en bra president. Jag konstaterar bara att mina ryska vänner säger att sanktionerna har inte gjort ett skit annat än att gjort Ryssland rikare. Det största problemet med Ryssland för ryssar, det är sportintresserade som tycker det är tråkigt att de inte får vara med i OS och VM i fotboll och hockey och liknande. Det är det största problemet för civilbefolkningen. Civilbefolkningen i Ryssland hade det inte sämre innan än vad de har nu. Titta på landsbygden. Det är risigt på många ställen. De var ute där, så var det några som skrev. Ja, men det hade de innan kriget också. Så vad har det med saken att göra? Och det finns i USA. Värre än någonsin under Biden. USA har inte varit fattigare på landsbygden än vad det är nu. Kolla de som bor i såna här, vad fan kallar vi det för? Shanky towns. Sådana som bor i trailers, ni vet, trailer trash som det kallas. Mitt ute i leran så har de en liten husvagn som är helt risig med ett jävla utedass, pissar i busken. Ölburkar och skit och glassplitter överallt. Och en luggig hund som springer omkring och pissar och skiter överallt. Så ser det ut överallt på landsbygden i USA. Så vad är det som är bättre med det då? Nej, skärp till er för fan, ni som skriver dumheter, det säger jag bara. Det är så jävla ointelligent att behöva... alltså man blir nästan, tycker synd om vissa som skriver. Men... man får väl lägga till att jag tackar för alla smarta kommentarer. Och i det även ni som kritiserar. På ett normalt vettigt sätt. Kritik ska man kunna ta, absolut. Men dumhet, har jag redan sagt. Plopp, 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 då trycker jag bara bort. Då kan ni vara någon annanstans. Var på Flashback. Där alla andra dårar håller på. Så att, där kan ni vara om ni vill. Men skitsamma. Nu gör vi så här. Nu inväntar vi torsdag kväll 19.00. Live på TV Team Sweden. Avsnitt 700. Där kommer jag med mina gäster och prata om allt det här och mycket mer. Och ni får fråga precis vad ni vill och tycka precis vad ni vill om YouTube och våra kanaler och vad ni tycker att vi ska förändra, vad vi ska fortsätta med. Varför ni följer YouTube-kanaler överhuvudtaget? Varför prenumererar ni på mig och andra kanaler? Varför gör ni det för? Vad får ni ut av det, ni som tittar och som inte har egna kanaler? Det är en bra fråga. Den ska jag ta upp imorgon. Peace, love and understanding. På riktigt.